Den hoppar ner och höger om byggnaden. Vad hade han rädd? SMG here. Där huset, det huset där på, är garanterat folk, grabbar. Jag tar bort pingen då. Scratch my ass. Contact! Enemy UAV overhead! Snyggt. Är det han som var där uppe eller? Japp. Där är en där. X-ray spotted! Contact! Final deployment is fueling up now! Get this done! Sharpish! Ja. Ska vi trycka ut höger eller? Got gas inbound! Safe zone relocation! X-ray spotted! Kommer ni gubbar? Slösa inte för mycket skott i bullarna bara. Loadout drop headed your way! Oh, den är trevlig. Jag kan sitta folk och trycka det, ser väl som. Ja, hoppa in folk här. Var? Där, gå på sin loadout. Över där, let's go. Han är bakom loadouten. Han är helt bruten. Det är sniper på bron fortfarande. Jag stannar uppe på kullen här och kollar lite bakom. Knackar du brutar nu? Skålan, skålan. Här kommer komma folk till den här kullen. Det är det. Jävels, vad kaos. Dabba, jag måste lägga mig i detta. Fuck, det ringer på dörren. Jag är ledsen boys, om vi förlorar detta, det mitt fel. Nej, det är lugnt. Contact! Hostiles in the area! Nej, jag blev skjuten från huset där nere. Det är lugnt, jag måste förstå det. Förlåt grabbar, jag är tillbaka. Gas is inbound, marking new safe zone. De från huset, de måste lämna innan vi gör det. Enemy soldier incoming. Hoppa innan, only 10 left. Markera. Ja, nej, detta huset här, där jag är. Han är ju inne här. Han kom från gulag, så att... Ja, men jag har inte han på heartbeat. Nej, men du har... Han springer på isen. Hur många som springer på isen? Shit! Just det, du har ju glömt säga till det, Andreas. Ja. När man kommer in från gulag och man har sina perks. Så har man kvar garden. Okej. Tänk på de som satt i lilla huset också. De måste rotera snart. Oj. Det är för fan bara 6 man kvar, det är 2 man kvar ju. Håll ihop nu. Håll ihop, håll ihop. Håll käften, skålan. Du gör det så här, han var ut buen va? Be advised, friendly precision airstrike inbound. Han är långt bak. Han andra är till vänster om oss. Och samlar jag. Håll ihop. Han sköt den härifrån.
Han är nedanför dig. Be advised, friendly position airstrike. Shoot them, help me! Jävla snyggt. Packa inte ur den, jag ska spara den. Håll åt det gott nästan att skjuta den i röran, så ska jag spara den. Det var den fina vinsten.